3, musikal kommer precis till. Hur känner ni för det? Så roligt. Så ja. Riktigt roligt. Ja, han bara, Linn, jag har aldrig sett en musikal i mitt liv. Jag bara, nej, då ändrar vi på det hela veckan. Mysigt, det blir filmkväll, hela gänget. Ja, ja. Men okay. Hörni, hur mår ni? Lans har ju dragit. Nej men, va? Han sa han är sjuk. Jaha, nej men. Han åkte inte ut. Alla ni hänger ju så mycket. Man smittar ju runt varandra, känns det. Ja. Nej men, alltså, jag är bara aspeppad på att träna. Jag tycker det här är askul fortfarande. Så jag är pigg och glad. Ja. Ja, så jag mår jättebra. Ja. Vi vet ju att du är frisk. Men vad mysigt, jag hade planerat att krama dig, Linnea, för alltså den här dansen och allt du öppnade upp dig om. Alltså, hur kände du? Alla tror jag satt och typ halvgrina. Hur mådde du? Nej, men försökte ändå typ så här, få det här, för det är ju tunga år och så som man pratar om, men vi ville ju med det här att vara ett så här, men lite så här fuck off känsla liksom, att så här, nu skiter jag i det, nu tänker jag bara leva mitt liv och att alla andra som är i samma situation ska göra samma sak liksom, att nu har vi roligt. Så jag hoppas också att folk hade kul. Wow, ja men alltså verkligen så himla underbart. Och nästa vecka kommer ni börja dansa imorgon? Absolut. Du hinner alltid före. Kommer ni kunna dansa imorgon? Nej, vi pausar imorgon. Ni pausar. Vi kör söndag, ja. Så det är lugnt. Man får in alla passen ändå. Dansa, pausa, underbart. Hörrni, vi ses nästa vecka.